Som jag har sagt till er, det är höjden som ställer till problem när man räknar area. Så det är jätteviktigt att ni måste kunna definiera var ligger höjden eller vad är höjden. I triangels area, då pratar vi mycket om höjden. Okay? Höjden som jag sa, om ni kan hitta från den högsta punkten. 90 grader till den, till basen, då har ni höjden. Så om det här är basen, om det här är basen, så jag måste hitta 90 grader till basen. Och om det här är basen, så jag måste hitta 90 grader till basen. Då kan jag räkna, kan du räkna arean till en triangel. Därför att arean till en triangel är basen, multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Varför dividerar med 2? Oftast mina elever frågar om det. Om jag kanske kan rita lite här. Jo, jag ritar på den här då. Jag ritar kanske en rektangel. Ah, ni förstår vad jag menar. Den här och den här är hälften. Eller den här och den här är lika stora, så de är hälften på varandra. Så jag har en rektangel där. Och den här är också hälften. Så om jag ska ha allihopa, så det heter en basen gånger höjden. Det är en rektangel ju, eller parallelogram. Men om jag ska ta bort den här och den här, så har jag bara hälften av det. Det är därför dividerat med 2. Så det är samma med den här. Alltså, jag har hela den här. Som du ser. Som är parallelogram. Så tar man bara diagonal av den. Så har jag bara hälften den här. De tog bort den här delen. Det är därför den heter dividera med 2. Det är bara hälften av en hel parallelogram. Den här är hel parallelogram. Dividera med 2 så får man rektangels area. Nej, triangels area. Förlåt med det.